Hei. Hvorfor sa jeg hei? Ja. Nå ser du sikkert at jeg ikke har sminket meg, men det er fordi jeg tenkte å sminke meg på det innlegget her, fordi i stedet når jeg skulle på badet og sminke meg, så bestemte jeg meg for at hva kan jeg like så godt ta det på en videoblogg. Så det blir den første videobloggen uten den der teite skolefilmen da. Og her er litt av sminken min. Oppi den. Nesten ingenting, for at jeg resten av sminken min til mamma. Jeg begynner med en fuktighetskrem. Faen. Men den har jeg hatt med meg fra før, siden jeg var på Badestad. Jeg har egentlig en svamp til den her. Men den glemte jeg til mamma, så jeg har brukt fingrene. Så ja, derfor er jeg sånn på håret, for at det ikke skal komme sminke i håret. Det blir faktisk en tid. Det blir det. Kan inte gråta längre, har tagit slut på tårar. Vänner för alltid, men det kommer kännas sjukt för båda. Det plågar mig att vi inte kommer sova tillsammans. Nu går vi skilda vägar, även fast vi lovar varandra att det skulle vara du och jag för evigt. Men utan dig bredvid mig kommer livet sakna mening. Jag saknar medvind, när fan ska det vända? Ska sluta och hoppas på... Så han bruker luretriks da. Et speil, sånn at jeg ser. Det er dårlig lys på det kameraet. Ja, og det her er rougen min. Fra Chanel, faktisk. Så jeg har den og... Ja, jeg får bruke den, ja. Den lille som var inni. Kommer aldrig att tända. Ta dig i kragen, håll dig vaken på dagen. För allting går vidare, men saknaden skaver. Ingenting blir bättre av att bara gräva ner sig. Kommer alltid bli varm i hela kroppen. Og så bruker jeg litt øyeskygge fra Christian Dior. Her er også en speil som man bruker. Først vil jeg ha den, og nå bruker jeg den. Så bruker jeg den. Tack för alla fina minnen som vi delar. Känner hjärtan nu för skillnaden att leva. Spelar ingen roll nu om det är du och jag, för bara du. Så bruker jeg rett og slett, nei, vippetån. Jeg må ha et speil, for det her er helt... Så kommer livet sluta bra. Nu blir det till och klart. Dårlig, må kjøpe en ny. Så bruker jeg denne mascaraen fra Helena Rubinstein. Den synes jeg er veldig bra, i hvert fall til mine øyne. Och få nöja mig med att bara vara din vän. För kärleken dog medans lögnerna viskade ärliga ord, men det var ingen som lyssnade. Nu blir det till att klara sig själv och få nöja mig med att bara vara din vän. Sånn, det var første lag. Jeg vet ikke om det viser så godt på kameraen, men ja. Og så... har jeg den her. Den er dårlig.
Syns i hvert fall jeg. Kärleken dog medans lögnerna viskade ärliga ord, men det var ingen som lyssnade. Är inte rädd för döden längre, ses på andra sidan. Jag längtar redan dit och resan kan bli ganska slitsam. Har aldrig älskat någon så mycket som jag älskar dig. You took my breath away och jag vill aldrig hämta. Jeg vet at jeg ikke skal bruke syppetang når jeg har på mascara, men jeg gjør det fordi Men försöker vara lycklig idag, för dörren är ju stängd men du har nyckeln tillbaks. I alla fall ett tag, men jag måste gå vidare.